Vad skrattar du åt? Nej, jag fick en rolig kommentar på min kanal bara. Det var en som hyllade min Edvard Blom-imitation. Vad står det då? Fantastisk Edvard Blom-imitation. Bästa jag sett. Du måste skoja. Jag har inte hört din Edvard Blom-imitation. Men jag tänker att den låter exakt som alla andra. Fenomenalt! Han låter inte så. Nej, men jag har lite mer djup i det jag gör. Alltså det där stämmer inte. Alltså det är mycket, mer, mycket, mycket bättre det jag gör. Vad hör då? Nej, men liksom, det är så här är det, när baconet kom till Sverige otroligt tidigt på 60-talet. Och det var ju en ny variant av bacon, hade funnits väldigt länge i Sverige. Och det är ungefär så här Eva låter när han pratar om det som är så otroligt passionerat och stort för honom. Och det han håller på med, så här låter han ungefär. Ja, det är okej, men så här låter Edvard Blom. När man är på galej och ska bjuda över vänner och bekanta så kan man göra en härlig trerättersmiddag. Jag brukar använda bacon till både förrätt, varmrätt och efterrätt. Ja, jag måste säga att min är ju snäppet bättre, minst sagt. Jag skulle säga att de är jämbördiga. Så din lilla kommentar där är ju en lögn. Du kan inte ta att jag är lite bättre på Edvard Blom, vad du är. Det är svenska folket har sagt sitt. Folket, det är ju en person. Din GV är i alla fall långt ifrån min. Det är... Ja. Ja, men det är ju rent om ett kriminellt brott. Ja, alla kan jag GV. Allt du gör är mumla. Bokstavligt talat, varenda person kan göra det. Ja, men han låter sig så här. Jävla mycket som pauser och så. Hallå Gustav här, vad roligt att ni kollade på det här klippet. Tumma gärna upp det ifall ni tyckte om det. Det här klippet gjorde jag i samarbete med min goda vän Micke. Han har också en YouTube-kanal, länk till den finns i beskrivningen. Gå jättegärna in och prenumerera på hans kanal och prenumerera också på min kanal. Därför att vi har den senaste tiden spelat in ett antal klipp som kommer publiceras både på Mickes kanal och även på min kanal. Så se till att prenumerera på oss båda så att ni inte missar någonting. Sociala medier till båda två finns också i beskrivningen. Ni får jättegärna gå in och följa ifall ni vill och håll nu utkik närmsta tiden så att ni inte missar någonting som ni inte får missa. Det var allt för mig, tack så mycket för att ni kollade och ha det jättebra.